Vi ska nu hem till en modeprofil som bland annat skriver för Elle. Hon har en egen modeagentur. Hon har bott många år i Paris. Just flyttat hem till en otrolig lägenhet. Och vi är de första som ska få hälsa på henne efter 2 års renovering. Häng med upp nu så går vi upp till Therese Hellström. Nej, men du, det är så hemskt väder. Nej, men jag vet. Man har ju satt upp på rött att man är så rädd för vädret. Men man vill ju bara vara hemma, man vill ju liksom inte ens gå. Man vill inte gå ut nu. Nej, det är så deppigt. Men här inne är det inte deppigt. Ja, men du, alltså vet du hur pepp jag var på att komma hem hit? Är det så? Ja, alltså ditt hem. Bara jag ser bilder. Alltså, ni ska få se. Det är sjukt alltså. Det känns aldrig som att jag liksom har visat mitt hem för någon, för att vi har renoverat så länge. Ja, men nu har vi bott här ungefär kanske lite mer än ett halvår. Mm. Och det är vissa grejer som inte är klara. Men det är så kort tid. När köpte ni den här då? Ja, men 2 år sedan. Ja, och det har renoverat. Ja, men det har renoverats. Jag tror inte att det är så här att vi har gjort så här super mega renovering och därför tog det så lång tid. Utan det var mer att saker och ting liksom har inte gått alltid så enkelt. Du vet så. Hur det är. Alltid så. Alltså när för hur länge renoverade ni? Men vi renoverade inte så länge. Vi renoverade 4 månader. Men min kille är ju också... Det är ju det. Ja. Så han var ju där hela tiden och jobbade och hade koll på alla. Vi var ju såna amatörer och alla sa ju till oss här, nej men gud, det här, det kommer vara jobbigt. Och så tänkte vi, men gud, vi bor i Paris, vi gör det här på distans, det kan ju inte vara så jobbigt. Men jag tycker att det varit så jobbigt. Och jag tycker också att det är viktigt att säga när man så har ett så här fint polerat hem att det liksom ligger mycket bakom det också. Liksom, och det är inte jobbigt så lätt. Och, nej, men det är inte så lätt. Så att, men du, det här är ju så fint. Hallen tycker jag på något sätt är så här hjärtat i ett hem. Nej, men det, ja, om man har en hall. Nej, men om man har en hall, exakt. Det här är ju så trevligt. För det är det första man ser när man kommer in och sen så... Jag vet inte, jag inspireras så mycket av franska hem och där har man ju ofta en mörk hall. Ofta svart hall till och med. Som liksom sen blir som en bakgrund från ett annat rum. Kan man elda här? Det kan man. Ja, men, det har vi dock inte gjort. Men här är liksom en liten gästtoalett. Det tycker jag faktiskt är så mysigt att ha en gästtoalett. Och så höjer jag alltid musiken lite. Så att det känns så trevligt när man är där inne. Men sluta vara mysigt. För ni har då musik i... Nej, hur sitter musiken? Vi har så här Sonos överallt som är ihopkopplade. Och sen har vi alltid... Jag har alltid lite musik hemma. Man kan tro att det är nu bara för att ni är här. Men jag har alltid musik hemma. Det är så mysigt. Alltså det luktar ju så gott här. Gör det? Ja. Har du en signaturdoft? Eller jag ser ju, det dofter överallt. Nej, jag har inte det. Men jag är så här sjukt mycket för vardagslyx. Jag älskar så här doftljus. Jag är väldigt piffig av mig. Det finns liksom ljus överallt. Jag tror att det är mitt sätt att så här slappna av. När man kommer hem från jobbet eller har varit ute och gjort grejer så kommer man hem och så fixar man med doftljus. Sätter på lite musik. Nu har jag faktiskt inget tänt. Men det är, men det är något som luktar jättegott. Det doftar säkert ändå. Vad kan det vara? Jag tror säkert jag har 15 doftljus. Ja, så här har vi något. Här har vi både rumspray och doftljus, eller hur? Det tycker jag är trevligt för gästerna när de går på toaletten. Så kan de spraya lite. Trevligt. Så behöver de inte skämmas när de lämnar toaletten. Det här är ett gammalt som jag inte ens minns vad det heter. Jag tror det heter... Ja, uttala det. Du kan ju ändå franska. Vad står det? Serre Trudon. Ja. Precis. Något sånt. Så. Lite precis fransk. Så jag tänkte säga det också. Men du, ska vi gå in hit? Köket. Så många säger är hjärtat i en sån här. Exakt. Men det, så känner inte jag. Men jag känner bara att det här är otroligt. Så det är därför jag vill gå hit. Wow, alltså. Men alltså, här måste du trivas. Vad är liksom ditt bästa tips för att romantisera vardagen? Är det doftljus? Jag tror att det är doftljus och sen blommor faktiskt. Jag har väldigt mycket blommor hemma. Men allt äkta. Är det inte äkta blommor. Men det är ett lifehack för att få det så trevligt hemma. Och sen liksom så här mysiga stunder, typ en kaffe. Får jag erbjuda dig det? Jättegärna. Jag älskar kaffe. Har jag också en sån här kaffemaskin som jag också tycker är vardagslyx. Ja, vet du vad jag också tänker? Att det här är en tanke jag har om dig. Att du så har någon liten chokladbit on the side. Du har lite så... Allt är så piffigt. Älskar choklad men får finna av choklad. Aha. Så om man ska koppla det till beauty så undviker ofta att... Du gör det? Trots att jag älskar det. Är det så för dig? Det är så gott. Nej, jag får inte det. Men min kille säger alltid att det är så. För han kan verkligen så här... Han äter inget sött, sen kan han moffa sötsaker. Och då kan han trycka typ en chokladkaka. Och då är han alltid så. Se, man får ju finna av det här.
ska försöka göra en jättetrevlig kaffe. Men gud, hon maler bönor åt mig. Är det det du gör? Exakt, så den maler först. Nej, det är så trevligt. Ja, men den här är så trevlig tycker jag. Den är, jag älskar ju liksom Nespresso och vanligt så här bryggkaffe och allting. Men jag tycker den här är... Det är också... Den är väldigt trevlig. Vardagslyx, så att säga. Om man gör det till vardagslyx. Ja, får du göra. Jag har inte städat kylen som alla andra gör. Mm. Kan jag säga. Oj, det här är en helt annan sida av dig, Tess. Ja, men jag... Och dricker du sånt? Det tränas. Ja, och Gainomax. Det tränas så mycket. Det tränas så mycket. Inte på min sida, utan på Johans sida. Ja, men det här är Tess sida. Ja, det... Där har hon tagit en flaska. Jag vet inte ens varför den står kvar där. Kylskåpet har jag inte städat, kan jag säga. Nej, och det tycker jag är trevligt. Men du, de här älskar jag. De gör du med. Hade inte du på dem i morse? Nej, det var Shiseido. Uh-huh. De är också trevliga. Men Sensai, jättetrevligt. Jag gillar att de är lite större. Ja. Jag gillar egentligen gel patches också, men de där är ju lite större. De här är ett lifehack tycker jag också. Men det här är sådana återanvändningsbara? Ah, exakt, som man kan lägga vad man vill under. Så man bara sen tvättar av med lite vatten. Så då kan du lägga någon ögonkräm eller någonting. Och sen har du ansiktsmasker. Älskar ni. Lägger du det ofta? Nej, men kanske en gång i veckan. Ah, jag är så dålig. Alltså jättebra att lägga eye patches. Jättedålig att lägga såna här masker. Men det här tycker jag också är så här vardagslyx. Allting som är lite så här dyrt, som man inte vill unna sig varje dag. Ja, men masker är ju ändå dyrt, tycker jag. Har du den? Det känns inte som... Vi har vanlig mjölk också, om du vill ha. Nej, jag vill ha den. Men det känns inte som att man kan göra alla såna här grejer varje dag. Nej. Säger jag som ekonomisk. Vem är det som äter all den här chokladen då? Jag hade faktiskt middag hemma i lördags. Mm. Så då köpte jag på mig lite. Därför hade jag också tur att det var fixat hemma, eftersom att jag då hade middag. Städat, det är då man städar och fixar. Men du har så mycket goda grejer här. Jag säger ju att det är som jag tror. Här har du några kakor. Här har du några kakor som ligger och skräpar. En halv... Så gamla macarons. En halv citron har ändå fått ett helt fat här. Men jag dricker jättemycket citron och limevatten varje dag. Oj. Jag vet att det är dåligt för tänderna. Jag tycker att det är jättefräscht. Mm. Det är ju bra för kroppen, tänker jag. Nej, men häller i liksom en, eller vad ska man säga, squeezer en halv citron och sen så bara vanligt vatten. Lagar ni mycket mat hemma? Jag lagar varje dag. Du gör det? Mm. Så alla matlådor ni ser, det är liksom, jag lagar alltid middag åt mig och Johan. Och sen så gör jag extra portion så att jag får lunch dagen efter. Oh, du lagar sjukt mycket mat. Nej, men gud vad trevligt. Jag tycker också det är en vardagslyx. Uh-huh. Så här, unna sig att lyssna på en podcast och sen stå och laga mat. Vet du, det vill jag lära mig av, för att jag lagar ju. Gör inte det? Nej. Jag tycker det är så tråkigt. Jag tycker det är svårt. Är det sant? Ja. Där har du din kaffe i alla fall. Oj, vad trevligt. Min mjölk då? Är den i? Mjölken är i. Ja, vad bra. Alltså, jag skulle kunna vilja kolla i alla skåp här. Det här är så fint. Men vi saknar mattor, vi saknar gardiner och tavlor. Så det, för mig är det här rummet väldigt kallt. För mig är det otroligt. För mer doftljus, mer doftpinnar. Men Diptyk tycker jag är väldigt trevliga. Ja. De har så mycket fina... Men ni kommer se det i badrummet. Jag har faktiskt också deras... I köket har ju deras diskmedel. Och så har jag tvättmedel och sånt. De har så mycket så här piffiga grejer. Vart finns det att köpa? Jag köpte allting i Paris. Ja. Jag vet inte om det finns på NK. För på NK har de doftljus. Spreckenhaus är norskt, kan inte jättemycket om det, men luktar väldigt gott. Väldigt gott. Det är också så fint att du har såna här, vad säger man, pedestal. Pedestal, pelare. Så fint. Men här då, så går vi in till nästa. Vad har du här för härliga beauty-gåvor? Det är lite olika bud. Här ser jag att det är lite... Men det är många trevlig. Julkalendrar. Jag tänkte att du kunde få öppna dagens Dior-lucka. Får jag det? Ja, det tänkte jag att du skulle få göra. Nej, men gud vad trevligt. Kom Elin direkt här. Jag tänkte att Dior passar dig. Så, då är det ett litet serum. Så fint. Det får du av mig. Får jag det? Ja. Va? Nej, men nu får jag gåvor igen. Då blir jag så glad. Om dig så mycket, så då blir jag så glad när jag får gåvor. Nej, men förstå, det är så lyxigt. Jag vet ju egentligen, jag känner ju dig lite för att vi har träffats på olika grejer och så. Men jag vet egentligen ingenting om din story, hur du började där du sen nu är idag. För du jobbat på tidning.
Eller? Alltså jag har gjort så mycket saker. Mode. Som, men det, om man ska liksom börja från vart du började så jobbade jag faktiskt i en klädbutik som heter Jackie som finns på flera ställen i både stan och utanför stan. Mm. Och det var ju, då var jag 13 år. Jag fick praktikplats. Va? Prao. 13 år? Mm. Sluta. Så men du är från Stockholm? Ja. Mm. Och då nej men blev jag liksom, eller jag alltid älskat mode, men då blev jag liksom kär i det. Och det här var ju tiden när det blommade, du vet, alla varumärken var ute i butik och hälsade på och liksom hälsade på, eller var liksom där och kollade hur allt såg ut. Så då började man ju skapa kontakter med varumärken och ja, men folk som jobbade där. Och så kom jag in i branschen för 17 år sedan. Och då gick ju du i skolan liksom? Ja, men jag gick i skolan och sen så flyttade jag till London och pluggade, kom hem, pluggade. Och sen så har jag alltid jobbat på modevarumärken eller ja, men, är ju liksom, har jag haft en blogg på L ganska länge och liksom är en, vad ska man säga, gör ibland lite i tidningen och så för dem. Mm. Och sen kom ju Instagram. Ja, och då började det. Och då började Instagram. Har aldrig gjort det skulle jag säga liksom på full tid så. Utan för mig är det mer en krydda. Mm. Men nu har jag ju min agentur då. Och hur funkar det? Tar ni in varumärken eller är man liksom... Alltså vi är en, ja, men det är en säljagentur som heter La Mode Agency. Och vi liksom, vad ska man säga, scoutar coola modevarumärken. Eller beautyvarumärken eller liksom accessoarer. Som vi sen ja, men, tar in till Norden och ser till att finnas hos bra butiker här i området. Och det är du och en kollega till dig, eller? Exakt, som heter Mina. Och sen så kör du då... Fortfarande blogg på L, eller? Bloggar inte jättemycket, nej, men försöker. Mm. Älskar egentligen att blogga, men man hinner ju inte. Nej, du som håller på med YouTube, jag förstår inte hur du hinner Instagram och YouTube. Nej, och... det är tack vare Elin för att hon sköter det här åt mig. Mm. Men nej, det tar ju verkligen så jäkla mycket tid alltså. Ja, men man hinner ju inte med allt och Instagram är ju fantastiskt kul, men... jag förstår ju att jag jobbar som en influencer, men jag ser inte mitt jobb som en influencer. Men det är mode som är ändå din största... del. Jag mode tänker du är så är duktig med inredning. Säkert med... Men jag ska faktiskt börja, det är faktiskt en nyhet från nästa år. Jag ska börja göra lite mer inredningssidor och så för L-Decoration. Mm. Det känns jättekul för efter roligt. Den här renoveringen och allting så blev jag så intresserad av inredning. Mm. Så att nu blir det ju lite mode, lite inredning och sen är jag ju sjukt intresserad av beauty. Än fast jag vet att du inte trodde det. Nej, alltså när jag pratade med Tessa om att vi skulle göra det här, jag bara, alltså förlåt, men jag har verkligen förutfattad mening om att du inte bryr dig alls om beauty, utan typ så öppnar en Dior-kalender, använder det du har fått. Mm. Men det är ju inte fallet. Nej, sjukt intresserad. Jag ser så fram emot det här. Jag tycker att ha ett fint hemmakontor är också en så här vardagslyx. Jag ska testsitta. Hur och så tycker jag utsikten är väldigt fin här också. Det passar dig. Med din fina rosett där bak. Ja, men precis. Så här borde, jag borde också ha det så här. Du har ju jättefint. Mm, ja, absolut. Man blir bara inspirerad. Men du, Tess, det här är också så vardagslyxigt allting. Det är liksom ljus. Ja, det är så mycket piff, jag vet. Ja, det är så mycket mysiga saker. Vad ligger det här för att det är fint eller har någon... Den här är otrolig tycker jag. Är det 8 Hour Cream? Ja, men jag är obsessed med 8 Hour-serien. Ah. Alltså både handkräm och vill använda den varje dag hela tiden. Den där doften är också otrolig. Den här? Ja, det är faktiskt en av mina absoluta favoriter från Diptyk. Oj, vad god. Jättefräsch. Jag tror egentligen att det är en room scent. Är det där? Eller vad står det? Nej, är du... Toilet? Ja, men då är det en room scent. Är det? Eller nej, det kanske är tvärtom. Nej, men det är väl sånt man sprider på sig. Hur som, jag sprider den lite överallt. Ja. På mig, eller i rummet. Och här har vi någon Dior. Som jag inte har hunnit prova än. Men tänkte jag skulle prova den idag, men han inte det. Så jag har inte ens öppnat den. Men jag tycker den är så fin, verkligen. Och den här är ju otrolig också. Alltså Tess, vet du, jag kommer gå hem sen och rensa hela mitt hem. För det är så fint och, alltså, Elin, du har sett mitt kontor. Elin kallade mitt kontor för lager i förra veckan. Jag fick ju aldrig gå in i det när du var hemma hos dig. Precis, för att det är ett lager. Så att, jag vet ju vad jag ska göra under julledigheten och det är att rensa lagret, så att säga. Men egentligen så gillar jag att ha mycket saker överallt, men Johan får panik av det. Men alltså, inte om jag så skulle ha en massa liksom grejer här, då känner han att han blir så här, att det ser för mycket ut. Så därför måste det nästan vara liksom städat. Jo, min kille, han brukar fråga mig om jag aldrig tänker på att han bor där.
Alltså för att jag tar ju över allting. Det blir så. Ja. Nu går vi tycker jag. Det här blev inte så kul stämning. Här är en gästbadrum som inte är klart än. Mm. Och här är inte heller klart. Det här är liksom som ett litet mellanrum. Det här är så snyggt att ni har gjort för någon ledning. Nej, men de rören är fruktansvärda bakom. Så att vi försöker dölja dem lite. Ja. Det blev och lite här som är det en blir. Liten härlig balkong. En balkong. Får man gå vidare eller? Man får gå vidare. Ja. Du säger stopp när jag... Men gud vad mysigt. Den går alltså ihop här. Ja men den är mysig. Och här var ju gamla köket. Förlåt, är det golvvärme här? Ja. Vilket det inte är resten av lägenheten och det är kallt som tusan. Ja, det blir så kallt på golven. Sjukt kallt. Men då ni har golvvärme i sovrummet. Ja. Alltså min kille är elektriker, varför inte jag har inte golvvärme? Ni det? Inte i sovrummet. Vi har det är sådana värmeslingor. Här under. Nej men det blir ju att riva upp golv. Det blir ju allt möjligt, han kommer bli så glad efter det här. Så här var ett gammalt kök. Och det gjorde vi till sovrum. Det är min liksom garderobsdel. Ja. Sovrum och sen så badrum. Och här är det också så piffigt. Här är det så piffigt ju. Ja, det blir... Det har ju ställts upp grejer. Och det har fixat... Nej. Och faktum är här att här har jag saker som jag inte får plats med garderoben. Så därför ställer jag det där. Men det här älskar jag också. Du har en sminkhörna. Det här var faktiskt så att vi inte kunde bygga garderober hela vägen. För att det skulle inte gå hand i hand liksom med fönstret. Och det blev en döyta. Och då tänkte jag att amen, 4 MDF-skivor och lite en spegel. Det... Men gud vad... Det här var verkligen så enkelt hemma fix. Och det blev så fint. Och det jag. Blev så fint här. Men okej, så här har du ditt smink typ? Nej, jag har faktiskt sminket i badrummet. För jag har inte hunnit sätta upp något ljus här. Så nu på vintern är det ganska mörkt. Mm. Så här skulle jag säga att jag har grejer som jag... Håller på att provar eller inte riktigt har... Den här har jag varit så intresserad av. Här har du ju det serumet du öppnade upp. Ja, där är den ju. Som man då gärna ska använda med den. Vad gör man med den? Nej, men så du lägger på man serumet, bara... den som lilla som du öppnade i julkalendern. Och sen så drar man den. Lyssna. Ja, den är otrolig. Men du, har du dina dofter här eller har du fler dofter i? Nej, här har jag faktiskt alla dofter. Just nu använder jag mycket den här Anibing Pure Noir som jag vet inte om den finns i Norden. För det var en tjejkompis som var här och hon ville köpa den men man har inte hittat den. Mm-hmm. Så jag vet inte, för man kunde inte köpa den från deras hemsida. Jag måste dofta. Den ser så fin ut. Mm, den är otrolig. Oj, den är väldigt speciell. Visst är den gott? Ja. Mm, älskar den. Jag önskar, när ska det komma så doft så att man kan förtjäna doft på film? Oj, den här var man kan förmedla. Jättetrevlig. Vad tråkigt om den inte finns. Den är otrolig. Burberry använder jag mycket nu. Den här Goddess. Jättebra. Alltså jag älskar egentligen alla. Det är den där uppe till tredje. Ja, där ja. Just det. Den är trevlig. Får jag titta i någon garderob? Mm. Får jag? Da-na-na-na. Men gud vad fint. Wow. Men det här är liksom så här, nu är det... Om något ska in här så ska något ut. Okay. Det får inte vara... Nej, det får inte bli mer. Det var liksom Johans krav när vi flyttade nu från Paris och skulle rensa ut saker. Det får inte vara för mycket saker. Nej. Och jag tror att jag rensade ut säkert alltså tusentals plagg. För att inte ha för mycket saker och saker som man använder. Du jobbade med det här märket va? Exakt. Mm. Så jag var fashion director för Castemay i några år och hjälpte dem att liksom bygga sin identitet. Just det. Som varumärke. Ja, men de har mycket fina skor. Ja. Tycker de är så gulliga. Men hur mycket, har du liksom, hur tidigt började du köpa såna här saker? Jag jobbade ju på Nathalie Schuterman medan jag pluggade. Och då blir man ju helt galen. Jag vet inte vem, det var någon jag hörde som också jobbade där som var så, nej men jag fick ju aldrig en lön. För att all lön köpte jag saker köpa, hela tiden. Jag var ju tyvärr så, jag köpte så mycket saker. Exempelvis den här Phoebe Philo-väskan som jag liksom sparade till och köpte för, jag vet inte om det är 12-13 år sedan. Mm. Men vissa saker bara, vill man bara spara. Liksom. Man får inte alls lika mycket betalt för en sån grej idag som för kanske 15 år sedan. Och då tycker jag att det är en fin historia kan man säga så. Att spara vissa grejer. Absolut. Men du, är det dags då eller? Och gå in. Det är dags. Det här är verkligen som att vara på ett hotell. Tycker du? Ja. Den här duschen. Alltså förlåt. En rund. Jag vill aldrig tipsa någon om att göra en rund dusch. Det var verkligen ett fruktansvärt jobb. Nej, jag minns jobb. Att du sa alltså, att det var inte kul. Alltså det är en sådan hassel att göra det. Så att jag kan, hur flott det än ser ut det här badrummet och den här runda duschen så vill jag inte tipsa någon om att göra det. Okej, här har vi lite hårvård så jag. Exakt. Vad använder du där? Kerastase började jag använda när jag bodde i Paris. Uh-huh. Använder alla olika typer av serier, både den som är för torrt hår eller just det här är håravfall.
För att det har man ju lite av. Lite hela tiden. Mm. Ja. Så den älskar jag. Och doften är otrolig tycker jag. Jag tror att det är typ ginger eller någonting. Mm, jag älskar den här Genesis-serien. Undrar vad det är för doft. Nej, jag tror att det är fräscht. Den luktar jättegott. Ja. Och då kör du den serien. Sen har jag även de här andra maskerna. Shuemura som är jättebra. Jag tror det är japanskt. Ja, älskar det verkligen. De är så bra. Och den här då Kerastas. Just det. Det här är deras lite mer lyxiga. Men vill också så här blanda lite. För jag tycker också att man har rätt torrt hår. Mm. Och nu håller jag på att prova nu Björn Axén. Som jag tycker också doftar underbart. Vet du, den här serien. Ja. Och de har ett serum på hårbotten. Som är otroligt. Mm. Alltså för det har inte jag provat. Det är i samma serie. Och då lägger man i det i hårbotten. För man blir torr i hårbotten liksom. Svinbra. Ja, för man måste ju ha lite sådana. Alltså man blir ju torr liksom. Ja, och så vill man blända ut. Ja. Okej, okay. hur är grejen här? Här saknar jag egentligen ett badrumsskåp. Men det gick inte att göra. Så då blev det liksom lådor. Mm. Ja, alltså det här ser kanske lite rörigt ut. Men jag känner att det är organiserat kaos. Ja. Jag känner nog inte min pojkvän säga. Men, ja, men jag ser ordningen. Mm. Men hur, har du någon specifik liksom... Du går på behandlingar då antar jag eftersom du har neostrata, eller? Alltså jag är väldigt... När det kommer till behandlingar och sånt är jag så super eftertänksam. Jag gör aldrig saker utan att så tänka igenom vad jag gör. Jag har aldrig gjort liksom botox eller något sånt där. Jag är så här, rädd för såna grejer. Så att det är därför jag är så intresserad av beauty. För att jag älskar att kunna använda skincare och smink för att höja sitt ansikte istället för att göra saker. Mm. Och då började jag gå på Refine Clinic ute i Djursholm där jag känner grundarna. Och de introducerade mig för neostrata. Mm. Så att jag har väldigt mycket neostrata. Den här får man så bra hud av så att det finns inga gränser. Kan man köpa neostrata? Jo, det kan man köpa på. Jag tror faktiskt att de snart ska finnas på lyk och sånt. Jag vet det inte. Det kan stämma. Men har du en specifik rutin typ så här, där jag tvättar mig och så tar jag alltid det här serumet eller är det olika grejer du mixar varje dag? Nej men jag har faktiskt en rutin. Ja. Oj, en full neostrata. Det här är på dagen. Mm. För man vill ju också ha ett serum som inte krullar sig med foundation. Precis. Och då tycker jag den C-vitamin är väldigt bra. Men jag brukar också ibland har den på dagen. Mm. Sådana kapslar som man öppnar upp. Jag tycker de lägger sig väldigt fint. Man får liksom glow under. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Davro. Och det är ett australiensiskt varumärke som säljs inne hos Lyko och är veganskt. Det finns ju mängder av olika härliga produkter. Nu ska vi kika närmare på stylingprodukterna. Och vi ska göra 3 härliga stylingar inför jul och nyår. Och först ut så har vi deras värmeskydd. Och det vet ni hur viktigt det är innan vi tillsätter värme. Den här blir blöt men torkar väldigt snabbt och ger ingen specifik stadga eller strävhet utan det är bara att gå in och locka eller platta håret innan. Sen älskar jag vända huvudet upp och ner och skapa volym och den här volympulvret måste ni testa. Spraya in det och ni kan verkligen maxa volymen i håret. Här tillsätter jag lite glitter och sen deras shine mist för att håret ska glittra extra mycket. Den här shine misten blir ju inte glittrig utan den blir bara väldigt blank, härlig, inte fet på håret. Så här har vi perfekta håret inför jul och nyår. Sen går vi över till deras gel. Och här delar jag av från typ öra till öra. Sen tar jag deras gel och lägger på de här delarna. Och det är för att samla dem. De ska bli glansiga, de ska hålla ihop. Och så bara borstar jag, fäster dem med en liten snodd bak. Sen tar jag ett sidenband och bara knyter det. Och jag tycker det här är så fint när man har främre delen slik och den verkligen håller sig där. Och att man kan ha lockar eller vad man vill ha i övrigt. Och sist men inte minst så går vi in med deras fiberkräm. Och den här krämen är så bra för den blir inte hård eller kladdig utan den är ganska mjuk men den samlar håret. Så att här gör jag sen en fläta och då vet jag att det här håller ihop, det minskar frist, tar ner alla småhår. Och sen tillsätter jag absolut rosetter för att det är årets grej. Avslutar med deras shine mist och får den här härliga frisyren. Och som sagt, de har ett väldigt stort utbud av produkter. De finns länkade här under och de säljs inne på Lyko. Vet du, jag har aldrig testat de här. De är jättebra. Finns så många olika. De ser ju väldigt trevliga ut. Just den där är C-vitamin tror jag det står på den. Men också bra för att det håller ju sig när de är i kapslar. Mm. Så blir det inget syre vilket gör att det inte oxiderar. Mm. Så det är ju därför man har de i kapslar. För att då får man ett färskt C-vitamin. För den älskar man ju. Och sen så den här är du också garanterat prova. Den älskar man. Vet du, jag har inte testat den. Va? Den, alltså, när man drar den, du måste nästan lägga lite på handen. Man blir som en... Alltså, man blir men det är någon annan porslins som har haft den här. För jag undrar varför det är en spatel och inte ett sånt... vad säger man, pipett? Jag vet faktiskt inte det. Men om du alltså, känner du blir som... Alltså, du blir verkligen... Får porslinshy.
Den är så underbar. Jag tror den här var tös. Mm. Alltså jag älskar ju den här peelingmasken som man har fin när man liksom ska göra någonting. Ja. BHA AHA kaolin lera. Oj, det här låter trevligt. The Lifting Firming Serum. Jag testar. Jag tar mig friheten. Nej, okej. Okay. Den var ny kanske. Jag trodde den var slut. Men man ser ju nu att du blir helt slät. Ja, exakt. Man blir helt slät på hela handen. Den är så bra. Den där är jag intresserad av. Använder inte så mycket retinol, men när jag väl gör det, vilket är kanske en gång i veckan, då använder jag den. Mm. Den här har jag hemma. Retinol och ceramider. Den här ska ha någon härlig konsistens också, har jag förstått. Mm, verkligen. Den är så underbar. Och det är också en sån här grej då, eftersom jag läser och tänker igenom så mycket när jag gör saker. Att jag känner inte att jag kan tillräckligt mycket än om retinol för att bara köra på. Nej, jag fattar. Jag läser väldigt mycket om grejer och vill liksom inte förstöra huden. Nej, och det är ju helt rätt. De här peelingpadsen och den här vet du, den är otrolig. Alltså man dör ju för den. Otrolig. Den har jag idag under foundation och då tycker man blir så här glowy och... Alltså, och jag brukar alltid dela dem. För jag tycker det är så mycket i dem. Så du tar en halv? Ja, jag klipper dem mitt i. Det är för sig bra spartips. Det är ett jättebra spartips, för det räcker och blir över. Jag älskar så här, eftersom jag vill vara ekonomisk, så här, spartips. Ja. Hur man kan liksom använda sina produkter så mycket som möjligt. Det tycker jag är som... Men, är du inte det? Nej, absolut inte. Alltså jag är så puff, alltså nej, det är något fel med mig. Men nu när man klipper dem där. Absolut, jag klipper ju Exuvians padsen. Så det är så sparsamt. Mm, den håller jag på att prova. Det finns massa saker jag håller på att prova. Mantel. Det är min favorit. The Green Mask. Love it. Den har du inte ens testat. Nej, men vissa grejer den har jag inte hunnit prova. Använde jag senast igår kväll innan jag gick och la mig. Och det här är för att jag har hört bra om dem här från olika, eller liksom jag kan ha sett det i din YouTube eller whatever. Och när någon pratar gott om någonting, då blir jag liksom helt, måste bara prova det. Den här är jättetrevlig att ha på dagen. Charlotte Tilbury, alltså en återfuktande kräm. Jag tycker water cream låter härligt. Jag vet, det är så trevligt. Men på sommaren, eller på vintern tycker inte jag att det är nog. Då vill jag ännu mer fett. Olika setting sprays, eller liksom bas sprays som jag älskar. Vilken är din favorit? Jag vet inte, jag tycker det är svårt att säga. Nu har jag mycket Charlotte Tilbury, jag tycker den är väldigt bra. Oljer, för det kan vara ganska bra tycker jag att lägga under smink ibland. Både Nux från franska apoteket och Sensai. Och här skulle jag säga är liksom min vardagsbas. Och då är det då här olika primers. Jag älskar den här. Tycker den är så bra. Jag vet. Men älskar också Laura Mercier, By Terry och Armanis. De här tycker jag är trevliga. Nej, men de är så bra. Det är också så här lite så här beroende på ens hud, det. Alltså vilken man ska välja. Vill man ha med lite färg, vill man inte ha det? Eller vad vill man ha för någonting? Helt klart. Men jag tänker att sminket, ditt vardagssmink plockar vi med oss. Mm. Har du din läpppenna och sånt där i? Ja, ja, bra. Och här är jag liksom så här extra stash av det. Ja. Men där är väl basen skulle jag säga. Mm. Ligger den med i väskan? Nej, den gör den inte. Då kan vi kolla på den här. Så jag älskar ju Armanis foundation. Ja. Den är ju, de vill ju inte att den ska vara en täckande. Så om jag vill ha täckande så blandar jag in den där By Terry. Så blandar jag båda två. Men de är ju fantastiska. Den här är ju en stor favorit hos alla, känns det som. Och sen tar du också den här bronzing gelen. Ja, men den är lite mörk för mig just nu. Så att jag har puder som jag ska visa sen. Men ibland tar jag den för jag tycker den är så härlig. Jag börjar nästan blanda in allting tillsammans. Och så tar jag bara med mina borstar. Love it, love it. Och här har du något från Westman. Jag älskar Westman. Ja. Jag har så mycket grejer från lite foundation. Det, eller hennes märke. Mm. Men du, då tänker jag att vi har sett rätt mycket här i, va? Mm. Jag vill kolla i det här skåpet som jag ser. Här har jag då egentligen, ja men har vi gömt liksom tvättmaskin som inte är så fabulous. Jättebra. Men där har jag också la jag till en extra hylla så att man kunde använda den ytan. Det är så smart. Så där är liksom en korg med så här solkräm och sånt. Gud, den är ju så djup också. Du kan ju krypa in här. Och sen är det där, hårprodukter. Är det där, nej det är tvättmedel från Steamery. Nej, det där är sån här vatten för att steama, men där har du dyptik-tvättmedel. Ja, där bak. Mm. Och det luktar så gott då. Mm. Sluta. Det är Johan som tvättar hemma, jag tvättar inte. Va? Mm. Gud, alltså min kille... Så att jag tar hand om mat och såna grejer och han tvättar. De här tycker jag är trevliga. Mm, den använder jag på sommaren. Mm. Och sen så har du lite hårprodukter här. Har du testat den här?
Ja, ah, älskar den. Ja, det gör det. Mm, känner de tjejerna som har grundat den och tycker faktiskt att det är en så spännande produkt. För det här är ju typ som ett, ska det vara ett hair cleaning mist? Men alltså deras argument, eller när de berättade för mig att de skulle se det här, det är att man tvättar sitt ansikte varje dag för att få bort smuts, men det gör inte det med håret. Nej. Du sitter på ett flygplan, lutar dig mot en stol där alla andra sitter, men du gör inte rent i håret. Nej, och du går runt i alla håret. Och när man sprayar in den så blir håret liksom så här, ja, men fuktigt, och så kammar du ut smutsen. Exakt. Den luktar exakt som... Den luktar så gott. Ja, Byredos Blanche, heter den så? Jag har inte luktat... Nej, det är min mammas parfym och den luktar exakt så. Den luktar men som jag tycker är så färs. Chic hela förpackningen och sådär. De har verkligen gjort det bra. Jättesnyggt. Har du provat den? Ja, så jag brukar spraya i den och så borsta igenom bara för att det ska bli fräscht. Men är det något annat här som du brukar torrschampo, olja? Eller nej, men jag skulle säga om jag ska lyfta en produkt så är det väl den guldiga Kerastase. Ja. För jag tycker man får, jag håller på att spara ut mitt hår för att jag hade kort ganska länge och nu känner jag att jag vill ha lite längre hår. Och det blir så himla torrt. Mm. Alltså även om man gör mask och så. Så att innan jag går och lägger mig varje dag så lägger jag på topparna. Den här. Mm. Och jag tycker att alltså, de är som nya. Ja. Jag har inte klippt mig på flera månader och ändå så... Det är verkligen, olja innan läggdags är magi. Men du, vi tar ditt smink och så går vi vidare. Alltså den här är det som saker jag använder mest. Ja. Och sen har man möjlighet att, eller har lite mer tid, då finns det grejer här jag gillar. Ja. Ska vi börja med den här eller? Mm. Eller kör vi båda? Vad börjar du med? Nu såg jag att nagellacken ligger fel. Men det här är mitt, ett lifehack jag har också. Essie har en kollektion som heter Gel Couture. Jag älskar att gå och göra naglarna. Älskar att gå till Frida Selkirk. Men jag tycker också nu att det är... Alltså, om man vill spara in på någonting så är det ju naglar. Och jag tycker inte att det är så jobbigt att göra hemma själv. Så att, då har de... Ja, men gel couture då, som man lägger två av den vanliga. Och sen så gör man lite gel på. Och där håller alltså... upp till 2 veckor. Oj, vad smidigt. Och du tar av det med vanlig vad heter det, nagellack remover. Så du behöver inte liksom, det är inte ett gelé alltså som sånt här liksom. Nej, utan du tar bort det med vanligt, men det sitter som att det vore. Gud, den här färgen var så fin. Bubbles only. Älskar den. Kan så bara ha röda naglar. Provade bruna förra veckan. Jag fick mörkrad av det. Kan inte ha det igen. Primer, det hade du där inne ju. Primer och foundation har jag alltid i lådan. Och sen så lägger jag, om jag inte har den där Sensai, vad heter den? Bronzing gel. Då älskar jag den här från Armani. Du har väl också provat den? Jajamän. Den är otrolig. Vi ska se vad det här är för, det är nummer 8, Luminous Silk Glow. Den här är väl. Den är på mig idag, älskar den. Och då tar du bara den med någon sån här borste eller? Jag älskar Ala M's borstar, jag tycker de är jättebra. Har du provat dem? Typ inte. Så mjuka och... Ja, den känns väldigt fluffig och trevlig. Tvättar du borstar? Underbara. Ja, det gör jag, men inte ofta. Alltså, nej, men du gör det ändå. Ibland. Ja. Och så kör du den så och så pudrar du på lite. Jag älskar den här från Kaja, den är helt använd. Man jag ser inte ens det. Loggan och den är trasig också inuti. Aha, så att nu... Så den kommer ramla ut. Ja. Så den och så har jag deras borste. Jag har faktiskt aldrig haft jättemycket Kaja, men jag tycker att de är så sjukt duktiga på att visa hur man sminkar sig. Ja. Och då blir man inspirerad och vill köpa deras grejer. Men då tar du den här typ och sen kör du lite uppe. Jag kör den så lite uppe på ögonen, näsan ner så. Det är det som gör att du är så glowy eller? Jag är så glowy. Jag vet inte om jag är så. Du är jättefint glowy. Den här dock använder jag också på. Vad är det här? Milk. Mils. Den är lättare om man liksom ska dra på liksom näsan och sånt. Så tycker jag att det här är ett glow stick. Oj, aldrig testat. Ja, de är jättefin. Den är ju ganska light glowy liksom. Ja, och så kan man bara dra den exakt om man vill ha den. Snyggt. Men använder du concealer? Ja, det gör jag. Men den här är lite för ljus för mig. Jag älskar Armanis. Men jag har för ljus färg. Jag måste gå och köpa en. Och det är också Luminous Silk. Och den är också helt kladdig. Jag har verkligen inte gjort rent mina sminkväskor. Jag älskar att få se verkligheten. Alltid så här lite skitigt och nästan... Det tycker jag är trevligt. Vad har man mer här då? Westman Atelier. Den kan man också ha om man inte har milken, så den har lite mer färg. För jag älskar rouge och då tycker jag att det är fint att plocka upp det rosa ovanför ögonen. Jättefint. Det är ett så här glow beauty hack tycker jag. Lit up highlight stick. Så det här är en highlighter. Älskar den också helt använd. Oj, vad fin färg. Nu ska vi se. Luminous Silk Glow Blush i färg 61. Den är lite varmare tror jag. Den är jättefin färgen. Att den inte var så kallrosa utan lite ja, men för varm, den använde jag, men sen har jag min så här, den här paletten från Rouge. Du vet, som är grundat av Chandamas.
de franska tjejerna. Alltså jag dör för den här paletten. Det är typ det bästa jag har. För man kan... Oj, kan du berätta för mig vad du gör med den här? Nej, men dels älskar jag ju vinröda läppar. Så att jag använder en av de färgade läpparna. Och sen så använder jag en färg på kinderna och duttar lite. Och sen den ljusrosa använder jag över ögonen. Så att om man är på stan och inte kan ha med sig smink men ändå vill säga touch up så är det här my go-to product. Finns den här i Sverige? Det eller... tror jag inte. Jag tror bara att man kan köpa den online på Rouge hemsida. Väldigt trevligt. Men den dör jag för. Så det är mycket liksom för att addera lite färg. Mm. Den älskar här, gillar du den? Den är precis det jag provar, men jag tycker den är underbar hur man drar. Men den tycker jag är bättre att använda när man liksom ska... Jag gillar att lägga rouge här, fast jag vet att man egentligen inte ska göra det om man tänker sminkmässigt. Men den här kan jag dra lite mer här uppe, tänker jag. Den här blir lite mer glowy. Det är deras härlig konsistens i pinkgasm. Det blir typ så lite highlighter rouge, va? Mm, verkligen. Ja. Mycket fin. Vad tar man sen? Min läpparna. Den tar är det den? Den tar du. Den här är ju din signatur. Alltså, du har ju alltid så på läpparna. Det är så fint. Då ska vi se. Vet du vad den här heter eller? Jag tror att den heter Purple Red. Purple Red nummer 99 från Sephora. Mm. Där har du hittat också skruv. Jag älskar Men jag har haft den i flera år och jag älskar liksom vinröda läppar. Och så lägger jag lite ljusare inuti och en linje, mörkare linje ut på. Utanpå. Den är... Jag var faktiskt på Sephora för 4 veckor sedan och skulle köpa den. Och så sa de att den var slut. Och den var slut i 4 dagar. Och så sa hon till mig i butiken. Hon bara, det brukar betyda att den ska utgå. Sluta? Nej. Så jag gick in på hemsidan och köpte 10 stycken. För då klarar jag mig i alla fall i jag vet inte, 2 år. Ja. Den klär dig så fint. Då undrar jag typ bryn kanske? Jag gör browlift som jag har idag också, men man kan inte göra det så himla ofta. Nej, jag vet. För att det inte ska sluta så mycket så jag gör det kanske, men jag vet inte, var tredje månad. Men jag tycker att man känner sig så snygg när man har det. Jag också. Alltså man behöver knappt liksom sminka sig. Nej, alltså jag har gjort det nyligen nu och det var ett bra tag sedan innan jag gjorde det. Och jag var så i morse, jag bara, nej det är så trevligt. Alltså, nej men det är alltså, bara jag borsta. Känner mig som en helt annan människa när jag gör det. Det är riktigt jäkla hack alltså. Men jag använder också 2 grejer som jag älskar. Det här är William Wernlids... Just det, I will. Den är otrolig. Om jag har browlift så använder jag den för jag tycker den sitter sjukt bra. Har jag inte browlift och verkligen vill så här lyfta dem så tycker jag Anastasias, den har väl du provat? Brow freeze. Den är så bra. Men den är ju för mycket när man har browlift, alltså då behöver man inte den. Nej, då blir det för mycket. Exakt. Och Sephora igen. Mina alltså go-tos, för jag kan inte leva utan läpppenna och brynpenna, de kommer från Sephora. Gud vad roligt. Det är så roligt. Och det här är då soft, hur uttalar man det där? En charcoal kanske? Charcoal. Den var jättefin. Jag tycker den matchar mitt hår. Jag tycker det är fina 06, ögonbrynen matchar håret. 06. Väldigt så mörk och lite sval. Lite som din hårfärg. Sen har jag bara några sista produkter. Några sista. Jag använder inte allt varje dag, men jag älskar att blanda med de här. Alla Jams läpparna, den här är jättefin om man vill ha lite mer nude beige. Deep nude. Jättefin. Så du byter ibland ut den här? Ibland, men jag vill vara lite liksom fräschare. Ja. Nej, jag inte vill vara så här statement. Nej. Och så kör jag den, vad ska man säga, om jag har den läpppennan så kör jag den där inuti. Så att det blir lite ljusare inne. Och det är då Lip Power 104 från Armani. Mm. Väldigt fin också. När du kör den här, då kör du inget gloss, ingenting eller? Du kör Nej, den. Bara matt. Jag tycker matt är fint. Jättefint. Om man har så mycket glow, då tycker jag man kan matta ner på andra ställen. Annars blir det ju som att man ser nästan oljig ut. Och jag tycker det är fint att du kör mer runt. Att du inte kör liksom helfyllda. Nej, jag vill liksom inte bygga på läpparna. Jag har aldrig gjort liksom fillers i läpparna. Så jag tycker att de är bra som de är och då vill jag inte heller pumpa upp dem. Du förstår vad jag menar, utan jag vill hålla dem till sin originala... Form. Liksom. Mm. Vad har vi där? Westman Atelier igen. Den här mascaran är otrolig. Är det en mascara? Ja, den är otrolig. Herregud, det såg ut som underbar. Den är så stor. Okej, den här är bra alltså. Älskar den. Men jag tar den här innan för att den här är liksom böjd. Så den böjer upp. Vad heter den här? Från Dior. Dior Show Iconic Overcurl. Okej, så den tar du först och sen den här för att maxa liksom. Exakt. Böjer du dina fransar? Nej, jag är ju spansk så att jag har mycket så här lite mörkare och väldigt långa fransar. Väldigt typiskt spanskt, så då behöver jag inte göra det. Gör du det? Absolut, för mina är spikraka och existerar Så du måste liksom böja? Jag måste för jag tycker det är lite obehagligt. Ja, man står ju där så. Jag är rädd att de bara ska... Det kan vara idag de går av. Ja, så det hade de ju kunnat gjort. Man märker ju ibland att så, det här är inte bra. Nej, nu får det räcka.
Nu får det räcka. Lägg ner. Det sista jag har här är väl den här från... den här tycker jag är fin. Eye brightener, när man öppnar, lägger lite ljus inne. Man ser så fräsch, pigg ut då. Ja, men ögonen ser lite större ut. Så också från Kaja. Från Kaja. Mm. Så det här så är det väl de som är så absolutely, eller absolutely favorite. Går du ibland utan smink? Ibland, men inte så ofta. Nej. Jag tycker liksom om man ändå kan göra sig själv lite piffigare eller fräschare så gillar jag det. Ja. Men och det är ett bra sätt att vakna för dagen ibland tycker jag. Ja, men också min tjejkompis sa till mig igår. Hon bara, åh nej, nu måste jag gå till jobbet imorgon, nu måste jag sminka mig. Jag känner helt tvärtom. Alltså jag älskar att sminka mig. Jag tycker det är så roligt. Jag kan så här längta till att... Ja, få stå och måla. Ja, men även om jag bara har en kvart så vet man ju så här, okej, då gör jag här. Oj, nu känner jag mig mycket fräschare. Mm. Eller om man ser trött ut eller har dålig hy så kan man verkligen så här lyfta sig själv. Ja, men jag tycker det är svårt, eller för mig i alla fall, smink är jätteviktigt. Men hur sover du med ditt hår? Jag tänker, måste du styla det varje dag? Nej, nu har jag inte gjort någonting. Nej. Jag har faktiskt inte ens gjort Dyson idag. Men jag hade gärna haft lite lockigare hår. Men du kan bara ha det så. För det blir så platt. Vad trevligt. Men hur ser ditt hår ut annars? Är det så? Det har jag aldrig, kan jag inte tänka mig. Ja, men jag måste sova med tvinnad knut uppe på huvudet. För annars ser det ut som ett råttbo. Är det sant? Ja, alltså det är så fult. Tro inte på allt ni ser på Instagram. Nej, exakt. Det är så jävla perfekta fyrt. Dyson. Nej, så ser det inte ut. Ska jag berätta för er. Utan det kämpas ju på här. Här är bara lite pennvästar och sånt. Mm. Vad har vi den då? Här är den om jag liksom har mer saker som man kan, ibland. Den här tycker jag är kul från Stories. För att eftersom jag älskar vinrött så letar jag ofta efter vinröda produkter som lägger sig fint i ansiktet. Cinnamon. Den kan vara fin att bara dra alltså både på läppar men också på... Är den krämig? Ja, den är jättehärlig. Både du och jag älskar Laura Mercier. Ja, älskar. Den här tycker jag, alltså färgen är väl inte så att jag liksom är helt obsess med den. Jag gillar mer andra färger de har. Men just krämigheten när man lägger på den tycker jag är så härlig. Mm, det här är en lippgrej va? Mm. Ja, lipstick crayon. Jag tycker den är så härlig när man lägger på den. Det blir liksom som en... mjuk och trevlig. Mjuk. Mm. Ja, jag har ju 1000 grejer här. Jag ska inte tråka ut er med allt. Jag vet inte om det är någonting du vill kolla på där inne. Jag ska ta mig en snabb tipp bara. Klara. Mm. Ja, men här finns det lite grejer så att säga. Mm. Det är mer Charlotte Tilbury, det är Sensai 38 grader. Nej, helvete, nu var det något som rök där. Nu får du sätta tillbaka den. Det är en jäkla, det är Carmex. Carmex älskar man ju, men det bränner lite på läpparna. Och sen så har du Glow Primer från All I Am. Mm. Ja, men det. Och sen har du någon extra sån där bryngel. Ja, men fattar, det är lite smått och gott här. Mm. Det är lite extra läppstift. Det är något litet stick från Kaja. Mm. Contour stick. Mm. Jag är inte så bra på kontra ansiktet. Jag tycker inte det är lite svårt. Jag tycker det är jobbigt att hålla på. Jag hade gärna gjort det varje dag, men jag tycker att ibland när man gör det och så går man ut vardag så det är dagsljus, då ser det ju bara hej, kom och hjälp mig ut. Så att jag är lite försiktig med vissa såna grejer. Nej, jag tycker vi är nöjda här. Det här är ju vårt sista segment. Yeah. Du väljer tre favoriter. Jag brukar välja tre grejer som jag tycker är konstigt eller vill ha. Mm. Och du har inget konstigt, så det här blev vad jag vill ha. Det är ingenting konstigt? Nej. Okay. Inte var det något som var grej. Otippat? Mm, nej, jag visste redan att du hade en Sephora-läpppenna. Otippat många doftljus kanske? Nej. Det kanske var otippat. Det är som jag tror ungefär. Mm. Du ska få börja och säga dina tre favoriter. Men då tänkte jag lite så här, vad skulle man, om man bara skulle ha tre produkter, vad skulle man leva med? Den här får jag så sjukt bra hy av. Mm. Så jag vet att om jag använder den, då kommer jag liksom vara flawless. För att man får ju ofta, om man har jobbat för mycket eller sovit dåligt, så får man alltid finnar i ansiktet. Eller de flesta får ju det. Och då tycker jag att den här räddar upp allting. Mm. Så den är fantastisk. Den tar du då, som hudvård liksom. Mm. Och ska man bara ha någon liten liksom bas för att fräscha upp sig själv, den älskar väl du också? Älskar. Luminous Silk från Armani. Älskar den på dig. Den är otrolig. Och alla makeupartister, alltså alla är ju så besatta av den. Mm. Mm. Och sen är det ju den här paletten som vi pratade om innan. Mm. Alltså den är, det är också ett lifehack. Då måste vi liksom den är inte jättefräsch nu när man använder Paris. Eller... Rena händer man har haft på nattklubb när man pillar det här. Vad väljer du? Du, jag har blivit så inspirerad idag. Så jag, ett vill jag ju riva mitt hem. Det kan man inte säga och göra. För det är jättefint. Men du har så fint. Så jag är så inspirerad man får, av nu får man hemmet. Leva med det här i 25 år, liksom, 30 år. Ja, oh, man får inte riva. Det här är helt sinnessjukt. Men i alla fall, det här är La Mer-koncentratet, eller serumet eller vad man säger. Det tycker jag känns sinnessjukt. Ja, du provade ju den. Men ja, men det blev så slätt på handen. Mm. Så den kommer jag vilja testa. Sen ska jag absolut gå till Kao och köpa lite Westman Atelier. Jag kommer börja med den här Lit Up. För att jag är hon norska, Emilie. Hon hade ju också massa Westman.
Ja, hon hade, vilka hade hon? Jajamän. Hon hade typ allt. Hon hade också highlighter, bronzer, rouge, foundation, allt. Men jag tror faktiskt Westman Atelier är lite som vi pratade om i början när du kom hit, att så här vardagslyx. Ja. Det tycker jag är smink som är lite mer exklusivt. Ja. Och som känns så här... Man kan ha någon sån grej. Ja, men som känns lite krämigt som man också kan lägga vad man vill. En sån där grej kan du ju lägga på läppar, käkben, överallt. Liksom. Ögonlock. Du kan bara dra i hela ansiktet. Sen de här glasen. Mm, de blev du kär i. Men alltså, de här blev jag så kär i. Först trodde jag att det var, alltså att de här har varit bara ett glas så. Då tänkte jag, det här blir svårt att lyfta. Men då serverar man den alltså så. Sen plockar man då upp den här. Hur trevligt. Ja, men det känns som att det... Nej, men det här it had är... you at low. Och nu, jag kommer aldrig ihåg vad de här heter. De heter Annie Cernia, tror jag heter. Jätte, jättefint varumärke som jag... Jag vet inte om det är nytt, men jag, och det är eventuellt svenskt. Är det så? Det här är också därifrån, den här skålen. Mm, så fin. Också så fint att det står på en stengrej och sen lyfter man bara den här. Jag hade ju som sagt middag i lördag, så då serverade jag fördrinken i dem. Och folk var ju så här livrädda att de skulle tappa glaset. Men sen när man insåg hur bra den ligger där och hur stabil den är, så den alla blev helt så kära i... Nej, den är... Det är nu jag river den. Så. Nej, otroligt. Jag drömlistan. Ja, men det här är en liten så... Julklappsdrömlista. Det känns ändå ringlista att du skulle välja. Så att jag får ju hem och skriva önskelista, var snäll. Så att tomten kanske. Men man blir ju ner efter dina avsnitt. Alltså jag bara sitter där och klickar. Och så klickar, klickar, klickar. Man vill läsa och jag blir ju ännu mer. Alla tips är så bra grejer. Man blir helt ruinerad. Jag vet. Man vill ha allt. Och du vill också ha allt då. Jag vill också allt. Men du Tess, tack snälla att vi har fått kommit hem till mig. Tack. Och bli ruinerade. Och det var så kul att ni kom. Och kul att... Att ni har tittat. Att ni har tittat också. Ja. Så kul verkligen. Tack snälla för att ni har hängt med oss här på det här avsnittet, så ses vi snart igen. Hej då!